Mitt namn är Daniel Svärd och jag är glädjen att sitta idag med Carl-Jan Granqvist. Trevligt att träffa dig, Daniel. Tack så mycket. Detsamma. I ett samtal om mat och vin och allt det goda i livet. Men jag talar aldrig om mat. Nej. För jag är inte så road av objektivitet. Jag talar om måltid. Mm. Så jag tycker det subjektiva är roligt. Mm. Och då är det ju måltid som en plattform för det humaniska samtalet. Där faktiskt empati föds. Hur sinnena påverkar ögonen, näsa, munhåla. Och hur det ser det med att gå rakt in i kroppen man installerar. Och då är det inte råvarorna och det är inte hungern man installerar. Utan det är faktiskt en community. Det är helt enkelt ett sakrament. Det är en måltid. Och när ord blir till meningar och blir till en roman som bär genom historien. Liksom, så blir det och ingredienser till en måltid. Vad är det som händer där i det här magiska rummet? Det finns ju olika typer av måltider. Det finns den individuella måltiden. Det finns naturligtvis måltiden, den första måltiden som är naturligtvis barnet som sätter sina läppar till mammans brösttårta. Och sedan växer det där ju fram. Och då är det ju, om vi tar den första måltiden, så känner ju barnet moderns rytm och själva kroppens värme, taktilitet. Och sedan så frigörs man ju så småningom för modern så att man kommer att sitta vid ett bord. Mm. Och då kommer vi in i en situation i våran kulturhistoria att vi närmar oss drottningen utav The United Kingdom, Common Wellness, som de har som sitt ursprung. Och då blir det ju så att när drottning Victoria blir chef för världens största rike någonsin, United Kingdom, så sitter hon till bords. Hon har alltid suttit till bords. Medan kejsaren utav Japan har alltid legat till bords. Mm. Medan tsaren av Ryssland har alltid stått och ätit. Så att i vår västervärld, i vår europeiska kultur, sitter vi till bords. Man fick väl som pojke innan man liksom blev man, då fick man ha kortbyxor och stå och äta. I många vissa miljöer så står ju barnen fortfarande när det är en ceremoniell måltid bakom sin moder. Så är det faktiskt i vissa franska miljöer. Då har de ätit redan i köket eller i barnens matsal och sen går man in och får lyssna på konversationen och stå bakom sin mor. Vilket är ditt första minne då av mat och vin? Och när lär du dig att laga mat? Ja, det är ju min mamma. Och hon säger ju alltid till mig, min kära älskade son, livet går ut på en enda sak, kalas. Mm. Allt däremellan är bara speditionssträckan. Mm. Och i mitt hem och med min mamma, hon kunde dessutom inte laga mat som vi hade för Karlsson. Och det innebar att det fanns tid för mig att experimentera med matlagning. Men det är klart att man minns ju de högtidliga stunderna. Allt ifrån en dopmåltid till ett bröllop till en begravning. Alltså de stora stunderna är ju alltid så att säga krönta med en måltid. Det vore svårt att tänka sig ett Nobelpris som swishas. Mm. Precis. Man behöver nog konfirmera hela priser om man är med en måltid. Och första gången du smakade vin då, var det nattvarden eller var det dina föräldrar som... Jag är uppvuxen i en hem där det fanns vin och det var helt naturligt. Men jag tyckte inte det var särskilt gott. Och sen är det väldigt spännande där att i Sverige har vi alltid haft Madeira som nattvardsvin. Mm. Och Sverige är ju det land där vi har druckit mest Madeira av något land i världen. Så vi hade ett eget kontor på Madeira. Inget annat land har valt Madeira som sitt sakrament. Aha. Och därför så kom Madeira att vara det som präglade ett barn när den föll på knä framför altaret och skulle få syndernas förlåtelse. Då smekte man munhålan just med Madeira. Lite bränt. En söthet med väldigt mycket fruktig karaktär. Och då så blir det så att i allmogebefolkningen så använder man Madeira i de stora ögonblicken.
På en begravning dricker man Madeira och äter en chokladbit och man får en begravningskonfekt. Mm. Medan annars vanligt folk ända fram till 1970 de drack öl och brännvin. Mm. Det var ju mindre än 5% som 1970 drack vin i Sverige. Mindre än 5% av befolkningen. Och sen har det ju skett ett måltidsunder. Och idag är den svenska populationen det folk som dricker mest champagne per capita. Mm. Och Rickard Julin där vi har liksom, han är lite fixstjärna i, hans gom är eftertraktad internationellt. Jag tror det är hans doft. Det sägs ju att han 2 månader innan en kvinna kommer, att han 2 veckor innan en kvinna kommer i menstruation känner att hon doftar menstruation. Mm-hmm. Det, och hans barn sägs ha arvt samma liksom sinnen. Jag känner Rickard, men det har vi inte diskuterat. Är det liksom, är det något genetiskt det här att kunna känna igen? Absolut, och utforska? Alltså, sådana där specialiteter, precis som musikalitet, doft eller vad nu går, det är ju en genetisk realitet. Att man har det eller inte. Mm. Du vet att när man går bort ibland så äter man sig mätt innan man går dit. För man förstår att det kommer inte att bli särskilt, ja, någon poesi i den där måltiden. Och då tar man med sig en flaska champagne för att man tänker sig att det kan man muntra upp till stället. Och då säger man, åh, det ska vi spara till något trevligt tillfälle. Mm. Så vi har olika klangbottnar. Somliga behöver inte glas champagne. Och somliga behöver ingen god mat för de kan inte göra det. Sen går man bort till någon annan. Och då konstaterar man att den här personen kan improvisera och laga mat. Och göra det för många snabbt. Mm. Och vet exakt i köket, där har jag de råvarorna, jag har det receptet. Och så sitter man bara där och dricker ett glas vin och så är måltiden klar. Mm. Och alkoholen genom historien, liksom, det är som en mistlur. Den leder både till eufori och fördärv. Hur ska man hantera den i livet? Liksom, för att... Men alkohol som missbruk är ju en kort period. Och det beror ju på att vi kunde inte rena alkohol. Vi kunde inte rena brännvin utan det blir finkel. Och därför så kunde vi aldrig prestera alkohol som var högre än 14-15 milliprocent. Det är först när Schmitt kommer och jag kan ju absolut renat sprit som vi kan dricka högprocentig alkohol. Och då blev det ett problem för då drack man lika mycket som man drack innan. Mm. Och det har ju med urbaniseringen. Men svenskarna, och det är typiskt att du ställer den där frågan, är helt fokuserade på de här frågorna. Det är ju ungefär samma medicinska grad av människor som har missbruk. Och det beror ju inte på att man dricker alkohol utan det beror ju på att man har någon själslig problem. Utan som sagt, vin är ju faktiskt bättre än att ta en sömntablett. Man somnar gott, men sen sömnen blir väl sämre under natten? Nej. Du sover som ett... Stopp! Faktiskt. Ja. Och då tycker jag att jag tar med hellre glas rödvin än en tablett. Med kemikalier som kanske är äventyr. Hur ofta dricker du vin då? Varje dag. Varje dag? Mm. Wow, du får en njuta av... Alltså man ska ju inte dricka vin förrän man är minst under 18 år. Man måste ju se till att alla organ är välutvecklade. Medicinskt färdiga så att säga. Mm. Och sen så när man blir äldre dricker man ju också mer därför att det är väldigt... En njutning. Och du har en egen vinkällare här i Stockholm. Grappes. Ja, den stavas G-R-A-P-P-E. Och det betyder ju, och uttalas på franska, grapp. Och betyder druva. Mm. Men säger du grappe, då är det sprit och ett brännvin på italienska. Mm. Och vad, den har haft den här under flera decennier. Den har levt vidare liksom. Vad har fått den att blomma när andra blommor slocknar i Stockholm? I kontinuitet? Nej, alltså anledningen till vinkällaren det är att jag hade då en kär väninna som hette Tatjana Sheremetjeva Angelini Julin och hon kom att träffa en av sina ungdomskärlekar och då var hon änka och han var änkling och han hette Charles Collingwood. Han var ju CBS mest kända och profilerade journalist. Och han hade ju
För omvärlden är han mer känd att han öppnar Vita huset med Jacqueline Kennedy. Mm. Och nu träffades de på nytt när de båda är fyllda 60 år. Och Tata ringer från New York till mig när jag ligger och sover och säger Charles har nu lagt sig på knä och vill gifta sig med mig. Kan vi göra det hos dig? Och vi har redan öppnat en flaska champagne. Ja, det är klart. Och då lärde jag känna Charles Collingwood. Och då ville jag åka över och hälsa på honom. Och han bodde i ett penthouse. Och då fick jag dricka 45 Chateau Latour och sådär. Och då frågade jag, hur lagar du vin när du bor i ett penthouse? Du har ju ingen källare direkt. Du är ju kristallkronan under då. Och då säger han till mig, men här finns det stores for everything. Jag kan inte ha alla böcker för jag har inte så stort bibliotek. Och då lagar jag dem på The Bookstore. Eller på min vinstore. Mm-hmm. Så gick vi dit. Och då fick jag någon övertygelse om att det här är en humanistisk skyldighet att ta hem idén till Östermalm i Stockholm. Mm. Där måste det finnas någon som inte vill dricka fostervatten utan lagrade viner. Mm. Och det är ju då 35 år sedan. Mm. Och en vinkällare, det är någonting som det går tillbaka liksom till grottor. Var är dess födelse? När börjar man lagra vin? Och att vin börjar i Karlshamn, alltså det är ju därför att vin är ju det enda livsmedlet som du kan odla där ingenting annat växer och där det är för varmt. Och där du kan utveckla stockar med stora rotsystem upp på 30 meter, 40 meters djup. Och då kan du göra ett livsmedel där och fördelen är med vinet att du kan jäsa det och därmed så kan du också spara det. Mm. Och då kan du även ha det när ingenting annat står sig. Så vin är ju ett konserverat livsmedel. Unga människor som är intresserade av att bli sommelierer idag, vad kan du ge dem för tre bästa råd? Det första rådet är att du måste tycka det är kul. Sen ska du ju bli lite nördig och lära dig allting om det där förstås. Och så småningom måste du också, som vi har sagt, ha en talang för det där. Mm. Och då är det ju ett sätt, vin är ju någonting som är förbundet med religion, som är förbundet med geografi, kulturhistoria. Så att det är ju liksom väldigt kul, du kan ta med dig ditt intresse. Nu är det ju bara vi kristna som har måltiden som våra sakrament. Alla andra etniska grupper har ju måltid som energiintag för muskelarbete. Men vi kristna har ju måltid som poesi. För oss får vi syndernas förlåtelse. Precis. Så varje gång vi skålar med varandra så blir jag av med mina synder. Och jag tycker det är bra att sluta kvällen med glas vin och då är jag av med mina skulder. Och så sover jag gott. Mm. Det är, och jag hade Anders Arborelius här tidigare i den här stolen idag. Mm. Men man måste vara katolik för att delta i den katolska nattvarden. Nej, det behöver man ju inte i den protestantiska. Nej, så det är lite genväg där. Ja, och dessutom så är det ju så att när det gäller min religion så är jag ju alldeles övertygad om att jag inte är Gud. Men jag kan nog tänka mig att jag har en strimma av gudomligt förnuft. Och då behöver jag inte säga att det är den Gud som nu har byggts upp med en byråkrati som heter katolicism eller protestantism eller någonting annat. Utan jag, min Gud är för mig naturligtvis, eftersom det är mitt kulturarv, den protestantiska guden. Det fanns väl någon vingud också? Ja, jag menar herregud, den men kristna du tron är ju, det är ju bara 2000 år. Jag åkte förra året så här dags så åkte jag till Egypten där med några vänner och så tittade vi på 5000 år gamla gravar och liksom andliga företeelser. Så att det är klart att i alla tider har man väl ändå trott på något som är större än jag själv. Och tror jag inte på något som är större än jag själv utan jag måste ta på mig gudens, det gudomliga förnuftet, då blir det väldigt tungt att leva. De lokala ingredienser, det har blivit liksom trendigare än någonsin. I New York så odlar de på taken nu och sådär för att få tag. Vad är Grythyttan, dina marker där uppe? Vad är signifikativt för dem, den trakten? Vilka råvaror och ingredienser man använder i måltiderna? Ja, du vet, där uppe finns ju mycket hembränt. Mm. Men det finns naturligtvis också mycket vilt. Och vilten har ju varierat. Om jag tar så där tidigt 1900-tal, då var det ju fågel. Det var orre och tjäder. Det fanns ingen älg.
fanns absolut inget rådjur. Idag finns det ingen orrutjäder, det finns hur mycket älg och rådjur som helst. Men nu finns det varg också, så nu blir det mindre av den fara. Håll i skick. Har du jagat någonting då genom tiden? Ja, jag sköt naturligtvis ett behornat djur inför min mogenhetsexamen. Men sen har jag inte skjutit något. Men då blev jag ju, då fick jag så kallad älgfrasa. Och då, när jag la av skottet som faktiskt var väldigt väl placerat, så gick det också en rekyl tillbaka så att jag blödde lika mycket som djuret. Oj. Så det var ganska dramatiskt. Det blev blodvite där direkt. Ja. Du, det nordiska köket, det har slagit igenom otroligt mycket internationellt. Liksom dess DNA, dess fingeravtryck, vad är det i det? Det som är unikt för det nordiska köket är ju Golfströmmen. Det finns ju bara ett ställe på jorden där du kan framställa ost under midnattssol. Och det är Västerbotten. Mm. Alla andra ytor där är det tundra, där Västerbotten är. Och det innebär att Västerbotten har fler soltimmar än Bordeaux. Det är inte värme och kyla som avgör kvalitet, utan det är faktiskt antalet soltimmar. Så att vi har världens bästa plats att producera livsmedel på, det är Sverige. Och inte Norge, för de har alldeles för mycket vatten. Vi har ju bergskedjan som tappar av vatten. Mm. Sen har vi ju världens yngsta jordar. För våra vulkanmässor, vår berggrund är mycket yngre. Så att vi har världens renaste jordar och vi har världens bästa klimatzon. Och dessutom så har vi en vinter som gör att det fryser och vi får rena jordar. Mm. Så alla förutsättningar finns för mycket smakrika råvaror. Och går jag tillbaka dit upp då så har vi vårt guld där uppe och det är hjortron förstås. Mm. Men sen kan du göra mycket åkerbär. Åkerbär. Men du kan ju också göra, du har ju ren, du har ju så väldigt mycket. Sen blir det ju väldigt mycket som är lokalt och det är väldigt kul. Den europeiska måltiden består av 5 varptrådar, om jag nu ska måla upp den för dig. Mm. Det ena är, ena varptråden är värdegrund. Den andra varptråden är ju alltid klimat. Tredje är ju vatten och jord, då måste jag ha vatten och jord. Och den fjärde är naturligtvis växter och djur. Och den femte får man inte glömma, det är hantverk och teknik. Det är varptrådarna. Och sen de 5 inslagen, det är Gidmersnaum som lärde sig, och det tog faktiskt 29-31 år för dem att tänka igenom, för det var inte förrän 31 som den här modellen med 3 stjärnor kom. De började 1900 och bedöma måltider. Och bara 12 mil från Paris. Paris och 12 mil, inte längre. Sen kom Rutte de Bourgogne som gick ner till Nice då. Mm. Men då lärde de sig att tänka ut, vad är kvaliteten? Och det kallas för the 5 aspects of the meal. Alltså de 5 aspekterna av måltidsupplevelsen. Och det första är naturligtvis alltid helt enkelt rummet. Var ska det här äga rum någonstans? Är det 35 grader varmt och det är en syrenbärssås så vill jag inte ha en trikot med bianäs för det är äckligt. Mm. Är det 10 grader kallt och det är gubbar som vill äta på vinter så är entrecote med bianäs något läckert. Så man måste alltid tänka, var ska jag inta här mot tiden? Rummet. Mm. Nummer 2 är alltid mötet. Hur stilla är man inför en konsument och tar reda på vad gör den här personen lycklig och glad? Socialpsykologi, emotionsteori i olika etniska gruppers beteende. Nummer 3 är alltid, hur lagar jag mat? Hur kommer det här mat och dryck? Och hur serverar jag? Det är en, så att säga, liturgisk form hur det där ska gå till. Nummer 4 är det som vi är sämst på i Sverige och det kallas på franska för kalm. Vet du vad kalm betyder? Stämning. Mm. Man måste bygga stämning. Det är bra att vara på grann då, för där är det bra stämning. Nej, vet du vad stämning består av? Nej. Det är alltid retorik, linguistik och semantik. Mm. Det är det talade ordet som skapar stämning, inte levande blommor eller en exklusiv miljö. Det är det talade ordet som ska. Och det kan latinare. Tur vi har dig här då, för då blir det bra stämning. Det sista då, det 5:e inslaget då, det är det vi kallar för styrsystem. Och styrsystem bygger på politiska beslut. Och politiska beslut, det blir lagar, det blir förhållningssätt
Det kallar vi styrsystemet. Och då kan du förstå att det här klimatet är bra på rum. Vi är väldigt bra, vi vinner alla tävlingar. Och vi är jättebra på att lyda alla styrsystem. Men vi har bara en vinnare i Boktoå, det är väl Mattias Dahlgren. Vi har hur många som helst, men om du talar om guld. Mm, guld är väl enda som gäller. Nej då. Är det? Det är det verkligen inte, för det finns både guld, silver, brons. Och sedan är det faktiskt så att vi har varit på pallplats nästan alltid. Och vi har ofta till och med varit oftare på pallplats på senare tid än vad Frankrike har varit. Mm. Och väger vi ihop de nordiska länderna, vilket ju blir 20 miljoner, vilket är ju bara en bråkdel av Frankrike, så har vi alltid varit både guld, silver och brons. Mm. Och då väger jag ihop Danmark, Sverige, Norge, Finland och Island. Och Grönland har ju dessutom en tvåstjärnig restaurang, vet du det? Nej. Det... Grönland. Det var inte Grönland utan Färöarna. Färöarna. Har du en tvåstjärnig restaurang, visste du inte det? Nej, fantastiskt. Mm. Då var det... Men om du säger tre ska vara värt en egen resa, men två ska vara värt en omväg. Det blir svårt att göra en omväg till Färöarna. Ja, men man kan ju tänka sig att man är där ändå. Ja, förvisso. Japan, det är de som har flest stjärnor nu. De gick om Frankrike. Tokyo hade ju varit huvudstad med mäskor. Mm. Och det är mycket paralleller mellan japanerna tycker om vårt nordiska design och liksom så här. Finns det... Mellan det japanska och det nordiska köket, finns det några paralleller? Alltså vad är upplevelsen av en god måltid? Du får komma ihåg att det är sammanvägning av det subjektiva och det objektiva. Det är en sinnesperception. Och de här sinnena, det är ögonen, näsan, munhålan, öronen. Och där går de elektriska impulserna upp. Och de kan vi idag fotografera. Så vi vet precis hur nervtrådarna kommer. Intensiteten där. Och så kommer de upp i hjärnan och till en punkt som vi kallar Zapperknuten, hur man känner av. Och där slår de tillbaka till dina minnen, erfarenheter och kunskaper. Och där uppstår en syntes, vad är äckligt och vad är läckert. Mm. Och det innebär att vad du som konsument tycker är i en demokrati, din rättighet att tycka. Man har som till exempel surströmming som jag gillar. Mm. Det är lite av en delikatess i Japan, tycker en del där. Det här liksom att när man smakar någonting första gången så tycker man ofta att det kan vara äckligt liksom. Och sen så när man vänjer sig vid det så utvecklas det till någonting man tycker om. Hur kan den transitionen ske? Vi ser på barn att de tycker ofta om starka smaker. Så de kan till och med gilla ansjovis. Och sen uppstår det ju väldigt mycket nya händelser. Och just nu, man brukar säga på en stor undersökning som jag har tagit del av, att om du tillhör arbetarbefolkningen och är man över 60 år, då kan du äta vad som helst. Är du kvinna mellan 20 och 30 år och är akademiker och dessutom psykolog, då kan du inte äta någonting. Vi har aldrig någonsin fött upp en så individualistisk generation som nu finns. Och där är det så att mindre än 5% av den här befolkningen behöver av medicinska skäl specialkost. Men jag kan ju titta i olika sociala skikt då. Vad hände när kungen fyllde 70 till exempel? Det fanns ingen som behövde specialkost. När bröllopen kom 3 på raken så var 30% behov av specialkost. Mm. Så det följer inte några sociala mönster. Men det här att ifrågasätta vad man äter liksom och att börja inse att det man stoppar i sig är det som bygger den kropp man de facto får och kanske avgör hur långt ens livsspann blir och hur mycket medicin man i slutändan får tugga i sig. Det är väl en bra sak liksom att vi har kommit till... Världens äldsta människa är ju 116 år. Du kanske såg intervjun med henne häromdagen. Hon är japanska för övrigt. Hon ansåg att hon blev så gammal för hon var så road av matematik. Tills det gick av sig. Så det var enda anledningen. Och hon tänkte inte på genetik, utan på matematik. Matematik. Det är alla DNA-trådar som är samman. Jag tänker min farmor, hon blev 99,5. Jag var på 100-årskalas för 3 veckor sedan hos min farmors bror. Och de växte uppe i Luleå skärgården liksom, och käkade fisk. Deras pappa var fiskare och sådär. Det är därför du tycker om surströmming. Ja, men precis. Det ligger nere därför kanske.
Det var den enkla kosten, men nu då så gör ju bottensjöfisk att man blir sjuk istället om man äter det för ofta. Liksom. De här växlingarna som är, det är, inte så, det är svårt idag att vara konsument och gå in i en butik och veta vad ska man stoppa ner i sin korg. Jag har ju nyligen genomgått någonting som heter The Big Loser Whip, ELP. Och det innebär att anledningen varför jag gjorde det experimentet, det var att min läkare sa att du är ju, du lider ju av diabetes. Och nu om du vill leva så ska du gå ner i vikt och sen ska du motionera. Då tänkte jag, får jag betala för det så kan jag göra det. Mm. Och då gick jag ju ner från 25 kilo då. Och, men redan efter två... Hur mycket fick du per kilo då? Alltså? Hur mycket fick du per kilo? Det betalade sig. Ja, det betalade. Men jag, framförallt, efter 2,5 vecka var jag insulinfri. Mm. Och det där, alltså vad du vill med ditt liv, det sitter i ditt eget huvud. Mm. Det är bara du som kan bestämma hur du ska vara hälsosam eller inte. Eller vilka, vad har du för olika demoner i din skalle? Mm. Och nu är ju väldigt mycket demoner om kost. Mm. Och folk är helt olyckliga för de kan inte äta någonting snart. Jag har varit vegetarian i 1 år och 8 månader. Nu börjar jag käka kött sen 2 veckor tillbaka. Så att vara i Stockholm nu, det är roligt. Man får sätta tänderna i biffarna igen. Det är liksom alla smaker återvänder. Om du skulle få din sista måltid, en sista önskan, vad du skulle dricka, vad du skulle äta, vad skulle den komponeras av? Nej, men min sista måltid är naturligtvis en oblat. Mm. Självklart. Och ett glas vin. Men min pappa, jag fick glädjen att följa min pappa in i döden. Och då höll vi på att göra tv-program och jag var i Bordeaux. Och jag hade sagt till min pappa att jag ska inte åka ner på det där för att han var då skruttig. Han hade ett hjärta och en klaff som inte funkar. Han var för gammal och för dålig för att operera. Och då så sa jag, men åk du, tänk inte på mig. Och så ringde de då där nere från Bordeaux. Mm. Och sa att det var mycket skruttigt. Och då blev man så ledsen som man kunde knappt tala. Och då så säger pappa, bara inte så ledsen, jag dör inte förrän du kommer hem. Mm. Och så fick vi faktiskt kanske 8-10 dagar där på sjukhuset med min syster. Och då hade jag ju med mig mat från Frankrike. Mm. Och nu så är det så att varje dag tror vi den sista dagen. Ja. Och då säger jag till min pappa, vi måste nu bara ändå fråga dig, tycker du att vi ska organisera The Last Supper, den sista måltiden? Ja, sa pappa. Hon bara alldeles liksom reflekterande. Ja, på söndag under gudstjänsten, och jag vill ha en speciell kvinnlig präst för hon är snyggast. Ja. Och då ringde vi till den här Lena och frågade vad det tänkbart. Ja. Alltså, vi är inte så säkra på att han lever det på söndag, men det gjorde han naturligtvis. Och vi fick en förtjusande stund där och då hade vi, och när han hade fått nattvarden så slutade han att andas. Och vi stod där alla... I kyrkan? Nej, vi var i sängen förstås, på sjukhuset. All right. Och han hade sagt vilket nattvardstyg vi skulle ha. Ja. Och att vi skulle ha tända ljus. Och det fick man inte ha för det var syrgas. Vi var för dit en vaktman som tog bort syrgasen och allt det där. Men så genomförde vi det där. Och då så... Till slut måste han börja andas. Mm. Och då tog vi in lite kyrkaffe. Och så hade vi väldigt trevlig stund. Och sedan på kvällen så lagade jag ändå anka konfi. Och så hade jag med mig en aubergine utav god årgång. Och när allt var färdigt och uppställt på sängen så kommer hans lillebror som är 82 och knackar lite för att vet ju inte om pappa lever. Och då får pappa se sin lillebror och så tar jag glaset. Skål, bror! Och det rinner röven över den gula sjukhussängen där. Ja. Det blev också hans sista måltid. Och då hade jag kommit under för mig att det bästa som sista måltid är faktiskt rysk kaviar. Vet du varför? Uh-huh. Han blir så torr.
Aha. Om du har syrgas så blir man torr och man måste väta deras läppar och så här. Men ryskaviar glider ner, för det är så fet. Ja. Så det fungerar. Så ryskaviar, det blir så bra med aubergine. Men det blir en bra dags supper. Fantastiskt. Du, vilken historia. Det är att vara, jag har varit i en del restaurangkök och praktiserat och sådär. Och det är nästan det tuffaste yrke som jag har liksom stött på där. För man jobbar tider och alla andra är lediga. Man står upp hela tiden liksom. Det är inga ergonomiska stolar direkt, utan det påfrestar knäna så här. Det är en otrolig liksom hetta, det är en otrolig energi, det är en otrolig grej jämfört med ens eget lilla kök hemma vid. Och ledarskapet där också, ibland är det auktoritärt, det är lite som dirigenterna på en symfoniorkester liksom. Vad är dina erfarenheter av arbetsmiljön och ledarskapet? Ja, men det är två olika scener. Det ena är kökets scen och det andra är matsalens scen då förstås. Och jag är egentligen en matsalspersonlighet, även om jag är utbildad kock också. Så att vara molekylärbiolog och göra små rätter är väldigt spännande. Och experimentera och se om det blir lika bra idag som det blev igår. Dessutom ett à la carte-kök där man gör olika rätter till fyra gäster innebär att du måste tänka mycket metodiskt och förstå hela kemin. Så den som är road där är ju ett geni som klarar av det där. Om jag går ut och har ansvar för en måltid då, och då glömmer jag ju aldrig det här hur man fångar människor och försöker göra dem lyckliga. Och det här är en oförglömlig ögonblick. Det är skärtorsdag. Mm. Och matsalen är fylld av gäster. Alla är på gott humör. Det smakar gott. Utom en dam som sitter pinne, som man säger på det. Ingen vill sitta med henne. Hon är lite rosa på kinderna, hon har läppstift lite utanför läpparna. Hon har peruk och halsband i flera lager. Och för hon tror att alla gäster skäl. Och nu så tycker inte hon att hon är sedd i matsalen. Så när jag står där och tittar så hör man då fröken Janssons gälla ställa. Herr Granqvist, ja, fröken Jansson, säger jag. Ja, det står faktiskt lammstek på matsedeln, men det här måste väl ändå kategoriseras som en ovanligt segammal avelstacka. Det blir alldeles tyst, alla lägger ner sina instrument, alla stirrar ner på tallriken och ser den här förskräckliga avelstackan som ligger där. Vad gör man? Mm. Jag gick fram, jag föll på knä, jag tog hennes hand och kysste den och sa, fröken Jansson har alldeles rätt. Lammkött är ingen svårighet att få tag i. Men fröken Jansson, en adelstacka går inte av för hacken. Det blev applåd från alla gäster och hon var sedd. Ja. Och tyckte det smakade utmärkt. Ja. Och matsalen är mycket psykologi. Mm. Och du har blivit mycket sedd. Är det att vara bekräftad och vara sedd, liksom, vilken roll har det fyllt i ditt liv? Är det en terapeutisk roll liksom, att förnya sig, eller är det en marknadsföringsroll att liksom skapa strömmar till obygden där uppe där det har varit svårt att egentligen driva kroger? Du vet, enda anledningen varför man blir entreprenör som gästgivare, det är ju att man tycker det är roligt med andra människor. Det är närheten till andra människor, mötet med andra människor som föder energi tillbaka. Mm. I det mötet, jag har fått förmånen att träffa många då och porträttera och intervjua. Det här mötet, vad har det gjort med dig med alla gäster genom åren? Ja, det blir ju väldigt olika beroende på vad man är i livet. Men från början var det här intresset av andra människor. Och det tror jag delar med mina kollegor. De älskar fortfarande att vara värd. Sen kan det väl bli så att många såna här psykologiska händelser som sker blir ett repetitivt mönster. Och då kanske man tappar lite av den där oskuldsfulla glädjen i mötet. Jag glömmer aldrig första gången när jag var elev på Operakällaren. Mm. Och då ber man att jag ska guida om konsten. Och jag hade ju läst konsthistoria. Jag var väl den enda av servitörerna som läst konsthistoria. Så jag tyckte det var väldigt roligt att tala om
Oskar Björk och hans målningar i matsalen. Mm. Och jag fick en jättegod konversation med de här gästerna som var alla amerikaner. Och sen när vi skulle säga adjö och de satt igen, så tryckte han, det är 100 år sedan, så tryckte han några dollar i min hand. Ja. Och då kände jag hur genant det kändes. Ja. Hur svårt det var att ta emot det där, och jag kände mig helt enkelt smutsig. Vår relation och jag hade försökt skapa betalade han några dollar för. Mm. Mm. Och det innebär att jag gick i bräschen i vår bransch att vi ska inte ha den typen av system. Alla ska ha fasta löner. Och man ska inte vara prostituerad bara för man arbetar i den här branschen. För vad kan hända om det är så här att du upplever den här glädjen och sen har du ett antal gånger fått en handtryckning. Mm. Då blir det så att du är mer road av att göra det där kommersiellt för att få en handtryckning än att skapa en relation. Mm. Och då har man redan blivit prostitutionerad. Mm. Och att driva en restaurang, det är en tuff business. Första året brukar man blöda, andra året kommer man förhoppningsvis jämnt upp, och tredje året kanske lite. Plus, hur får man ekonomi? Hur ser liksom kalkylen ut när man ska driva en restaurang? För det första är det väldigt kul med ordet restauratör. Det innebär att man ska restaurera andra människors kroppar. Ja. Och så uppstod restaurangen, kan man säga. Den uppstod därför att folk hade för mycket mat och blev för feta. Och därför var man tvungen att åka på spa och dricka vatten för att balansera och bli restaurerad inifrån. Till Ramlösa. Precis. Loka. Ja, de är båda brunnar med hälsan. Mm. Och det är världens äldsta tryckta kort. Du drev ett bolag som skulle sälja isbitar, va? Och var inblandad i Loka brunn, om jag inte missminner mig. Jag var absolut en av initiativtagarna till Loka brunn. Mm. Tillsammans med en förtjusande familj som var dansk-svensk. Samsjö. Jag lyssnade på Jens Bendrup. Han berättade en fantastisk historia om hur hon sen gick om Ramlösa i storlek också. Ja, ja. Så det var en spännande resa. Ja, absolut. Men Ramlösa, ja. Men i alla fall, att driva sån här verksamhet, att vara restauratör och renovera människors liv och kroppar. Jag har ju alltid fått saker och ting att gå ihop redan första året. Mm. Så jag känner inte till det där. Men i Stockholm, man märker att det är många restauranger som läggs ner när liksom stjärnkocken lämnar. Jag som är liten företagare som försöker bygga varumärken, smyckesmärken och så här. Det är sånt man vill ska leva vidare liksom efter min tid. Hur är det med restauranger och kockar? Är det svårt att få dem att ge klang efter? Men eftersom en väldigt bra restaurang kräver ju en otrolig fysisk insats och absolut en mental hälsa. Och det där har du under en viss tid, så det är någonting som man inte har. Och vi kan ju se att världens första trestjärniga restaurang utanför Paris, det var Monsieur Poin, Vienne. Och dit kom Paul Bocuse som elev en gång i tiden. Och sedan dog han. Och då övertog Madame Poin. Och sedan så, utav artighet fick hon behålla det mycket längre. Men sedan när nästa krögare kom så försvann stjärnan. Mm. Och nu vet jag inte ens om genom det här La Pyramide heter den. Om du har hört talas om den. Och för att få tre stjärnor, då är det inte bara liksom maten. Utan då är det också själva upplevelsen. Och då kommer man in på ditt mötet med människan. Precis. Och just nu har bröderna Troagrå tappat sin tredje stjärna i hål. Det finns en del som gör självmord när de förlorar. Ja, många har tagit livet av sig. Ja. Det sker ju så där var 50 år någon som tar livet av sig. Vilken uppfattar du liksom som vi har Norma på nära håll från mig och Norma har ju aldrig haft tre stjärnor. Nej. Men de var en period, the 50 best restaurants of the world. Yeah. Där var de ju topp yeah. i flera omgångar. Och det gjorde att det drog ju väldigt mycket
uppmärksamhet globalt till Noma. Geranium, de heter, de har tre stjärnor i Köpenhamn. Mm. Men vad uppfattar du? Var är liksom, var är världens bästa restaurang? Är det El Bulli eller The Duck? Eller vilken är världens bästa restaurang? El Bulli finns inte kvar. Men de flyttar sig hela tiden. Därför att det är ju precis som om du sätter upp en operaföreställning, vad du gör med något allkonstverk. Att det är ju det de presterar, de som är där tillsammans. Och då måste det också finnas konst. Ja, det är det verkligen. Och det måste också finnas någon retningsgrad och ingen repetition. Mm. Jag var faktiskt på en av mina toppfavoritrestauranger som ung. Lazar på Franklin Roosevelt, som hade tre stjärnor. Och där drog man ju bort taket och luftade rummet mellan vinerna. Och så släppte man ut vita duvor som flög upp i en blå himmel. Mm. Ja, nu var jag där alldeles nyligen. Och det fanns ju inte mycket kvar av min, vad ska man säga, otroliga oskuldsfulla känsla när jag var där första gången. Jan Guillou, han sa det att det bästa liksom, vinglaset han druckit var efter att han kom ut ur fängelset. Och det var väldigt enkelt vin. Sen han återvände till den smaken så var den aldrig detsamma. Är det så att restaurangbesök, om man är nyförälskad och man träffat sin livskärlek, eller är det liksom mycket beroende på sådana faktorer också, att var den där episka ögonblicken är, och de blir aldrig detsamma när man återvänder till samma jaktmark igen? Nej, så är det nog. Ett sånt där virgent ögonblick är faktiskt på en gång. Mm. Och vad svensk mat, vi har då fått vår första trestjärniga Guide Michelin-restaurang här någonsin, Franzén. Mm. Och det var en spännande dokumentär som åtminstone ledde upp delvis till den här ingressen, förrätten till den här restaurangen. Hur byggs en sån liksom? När man bygger från scratch, han byggde med ett tomt rum. Vad är din uppfattning om hur bygger man ett allkonstverk, en trestjärnig Guide Michelin-restaurang? Nej, jag måste bygga på någon inre uppfattning vad jag vill åstadkomma, karriera faktiskt. Så att det måste finnas den där talangen och energin och viljan att hitta absolut någonting som funkar i sin tid. Varför blir ett konstverk så exceptionellt? Mm. Ja, därför att det speglar den kemi, den energi som finns just då som angår. Och om man ska bygga en restaurangkedja då, vad tror du framtidens segment är? Nu är det mycket hälsotrender och sådär. Om man ska bygga en lönsam... Ja, jag kommer ju aldrig göra det. Nej. Så att jag har inte ens reflekterat över det faktiskt. Utan jag tycker ju att det är den där glädjen att göra någonting som retar mig. Mm. Att göra för andra. Mm. Och det retar mig inte med hälsokost överhuvudtaget. Mm. Men restaurangkedjor, det... För det, om man tittar på lönsamheten så är det liksom... Det är ganska låg lönsamhet på de individuella restaurangerna. Men som kedjor, det är många IPOs i USA nu på restaurangkedjor som har gått otroligt bra. Mm. Men det är mycket hamburgerkedjor så här liksom. Finns det några andra segment, tror du, framgent som man kan liksom konceptualisera och bygga ut i sin mångfald? Ja, det finns det säkert. Absolut ett behov av. Igår var jag efter en filmpremiär med en kär vän till mig som heter Lotta Bromé. Och då gick vi på en restaurang som var bland det sämsta vi äter på länge. Ja. Så det är duktigt att göra. Det är en upplevelse det också. Ja, det är någonting du minns. Allting var dåligt faktiskt. Ja. Och jag åt en cesarsallad, för det brukar ändå inte gå misslyckas med. Men till och med majonnäsen var härsken. Ja. Och invalidtoaletten som de visade mig till var låst. Stod jag där jättelänge och väntade till de konstaterade att den är stängt.
Ja, minusstjärna på den. Du, den mest underskattade råvaran då? Vilken är det? Slum. Vad är det för det? Det var ju det som jag lagade och skrev om. När isarna gick upp och vattnet vändes och syresattes. Då kunde löjtnanten Lagerlöf gå ner och då, eller åtminstone fiskaren gå ner och ta upp en liten nors som man stekte i rågmjöl i stekpanna åt så där hel. Aha. Men det är ju bara därför att den kommer så kort tid och den kommer då våren är med den. Mm. Så slummen, den värmländska slummen, ja, det är ju liksom lite poesi. Man kan bara äta den då. Ja. Jag vet, som siklöja, det är också någonting jag tycker... Ja, det är ju ungefär nästan... Det fanns ju nors här, du vet, i Strömmen och sådär. Det är samma fisk, men den slummen fanns väldigt bara några veckor. Men, och den är ingen fiskare längre, ingen talar om den. Den är helt bortglömd. Om man ska åka på en kulinarisk resa i Sverige då, förutom Grythyttan, var ska stoppen bli liksom? Att åka, om man kommer från landsbygden är det ju alltid roligt att åka till Stockholm, för det finns allt. Häromdagen så var jag på KB. KB är ju konstnärernas egen baren. Och då är det det som... På den tiden de hade råd att gå dit. På den tiden de hade råd att gå dit, konstnärerna. Ja, men de har alltid haft råd. För de har alltid varit där. De har alltid målat där och målat av sina noter och sådär. Men det är en underbar miljö därför att man har klassisk husmanskost. Och jag älskar inälver och man kan få lever anglais och den är perfekt och jag vill få den bleeding. Och jag kan dessutom bli förtjust av att bli serverad med ett moget fruntimmer med vackert läppstift. Ja. Finns det någon mer ute på landsbygden runt om i Sverige? Men landsbygden är ju inte full, det kan jag inte påstå. Men... roligt, de finns ju nu 4 lunchrestaurangkrogar med en stjärna i Guide Michelin. Mm. Mm. Så det är ju helt unikt. Daniel Berlin i Skåne. Mm. Och sen PM och vänner. Mm. Och sen hade du Fäviken. Mm. Och sen hade du dessutom Karin Fransén. Mm. Men nu är den stängd för reparation på tillfället. Mm. Så man kan åka i stjärnornas tecken. Ja, och sen får vi inte glömma att det finns ju många stjärnrestauranger i Göteborg och sen finns det i Malmö. Men Stockholm har idag, vi har ju i Sverige 21 stjärnrestauranger i Sverige. Visste du det? Nej. Det är 16 enstjärniga, 5 tvåstjärniga och 1 trestjärniga. Och det är lite också för att få vår egen... guide till Norden, till Skandinavien. Innan så åkte de inte runt så mycket. De botaniserade inte på landsbygden. Guide Michelin. Därför att det är så att svenskarna köper inte guiden. Mm. Svenskarna bara tuggar och sväljer, tuggar och sväljer. För svenskarna har ju bara en sak. Och det är att få energi till muskelsystem i vanliga fall. Och det finns en sån liten del av konsumentkåren som är kunniga vad gastronomi egentligen är. Och du måste långsamt... 1984 fick vi våra första stjärnrestauranger. Inte förrän 2018 fick vi våra första 3 stjärniga. Då får du ta... Då blir det 16 plus 18, va? Vad är det? 34 år tog det att utveckla en trestjärnig restaurang. Därför att det är inte att utveckla en restaurang, utan man måste utveckla konsumenten. Mm. Det är, för de som då är okunniga i vin, finns det några sådana här basnyckelkunskaper? Liksom? Vad är det man ska ta med sig? Liksom? Vad resan in i vinens värld? Ja. För det första måste man ju lära sig att titta på ett vin. Och då vill man se hur det konkaviserar mot glaskanten. Ju högre gloria det är, ju mer visköst det vinet. Så tittar man, slår upp det. Så tittar man igenom vinet. Och då ser man transparensen i det röda vinet. Och är det då väldigt homogent så förstår man att nu kommer jag få en kyss av tanniner in i munhålan. Och sedan tittar man på fällningar så att man har mycket liksom diagnostiserat synintrycket. Sen tar man upp det i näsan och liksom tar i foten
och centrifugerar upp doften in i näsborrarna. Mm. Och då vill man ju veta då, vad är det för någonting? Var kommer den här? Vad är det för mycket? Ja, men det är mycket svarta vinbärsblad och det är en hel del nässlor i det här. Men samtidigt är det ju faktiskt lite grann att ha Dixie-cola, så det kan inte vara en Cabernet Sauvignon ifrån Bordeaux, för det här är för mycket sött med det här, så det måste komma någon annanstans ifrån. Och så sitter man och gör den här doftanalysen i näsan och då strippar man doften. Och det gör man genom att först ta reda på kanske vad är det för druva. Är det mycket mineral? Var har det vuxit? Är det granit eller gneis? Och sen så vill man ju också känna då hur mycket sol det är. Mm. Och sen vill man ju känna hur mycket det är parfymerat. Har det legat ekfat och är det rostade ekfat eller inte? Och sist men inte minst så vill man känna dofterna av lagringspotentialen. Och det är ammoniakdofter, alltså nyriden svettig häst om man lyfter på sadeln. Eller förmultnad lövhög. Så där har du det man liksom sitter och analyserar doften. Och sen får man in det i munhålan. Mm. Då sveper man runt det där. Det första är att man känner av med läpparna om det är mycket tanniner här. Mm. Och samtidigt smeker man med tungspetsen upp i gomseglet för att känna tapetseringen där uppe. Samtidigt känner man ju sötman på tungspetsen. Och sen inhalerar man som katterna. Och då känner man faktiskt hur saliven växer. Det är fruktsyra som tagit. Och sen inhalerar man en mer gång och då känner man mineralraset. Hur gamla druvstockar är det här vinet gjort av? Mm. Och sen när man har svalt alltihopa och öppnat och inhalerat som katterna är en sista gång. Då känner man liksom piruetterna, längden, bittermande karaktären. Ja, det är det enda man behöver göra. Det var framtidens trender inom viner. Det har varit mycket organiska viner de senaste åren. Vad ser du liksom, vad ser du framför dig? Hur kommer det transformeras? Nej, men för oss som är klassiskt roade av vin så är ju de gamla områdena som är roliga. Sen är det skojigt att hänga med. Man får ju komma ihåg att nästan alla vinområden i världen är ju munkprodukter. Det är ju så att man har ryckt ut i Jesu namn för att få till lite sakrament. Och så har man tagit med sig den europeiska. Dom Pérignon var till ju, ja, han dog 1714, det vet du. Och du vet vad han sa? Nej. Jag plockar ner stjärnorna från himlen och lägger dem på flaska och ni kan dricka upp. Klockan. Du, inom gastronomin då, vad det transformativa... Vet du vad Churchill sa om champagne? Kallt, torrt och gratis. Ja, det sa, men han sa någonting annat som jag tycker är roligt. En magnum champagne är bra för två om en inte dricker. Och det är väl som bäst champagne på magnumflaska? Absolut, säga. Inte mig emot. Det, absolut inte på halvflaska. Nej, halvflaska. Inom mat och gastronomi, vad kommer där? Vad är disruptive? Vad är transformativt? Vad är framtiden? Ja, men det är svårt att säga. Det vi har sagt hela tiden, det är våra impressioner av tidigare flydda händelser som vi tycker är kul. Och min generation tycker om en viss gastronomi. Och vi tycker fortfarande, och det tror jag vi har överfört, att den så kallade klassiska husmanskosten är väldigt god. Men husmanskost är ett annat intryck för danskar än för svenskar. Mm. Så det är vad vi har präglats på. Fortfarande är det så att den rätt svenskarna tycker bäst om är fortfarande köttbullar. Om vi tar köttbullar så är det inte så att du äter det för att du gör någon intellektuell analys. Att det är så här mycket blandfett, det är så här mycket svin och så här mycket nöt och så här mycket skorpsmulor. Och så här många äggulor. Utan du äter och tycker om köttbullar för någon har gjort det som du älskar. Mm. Du äter alltid någon relation. Mm. Och då, jag tänker, ens mormors kök. Min mormor gjorde isterband och sådär, va? Det är vansinnigt gott. Ja, och när det skafferi man gick in i och så. Mm. Och min du klädde på dig i skafferi. Ja, och min farmor gjorde palt liksom och sådär. Dagens liksom fredagar, den består ju av tacos och sånt. Hur kommer, vi har liksom, det känns som, har vi tappat? Ungefär som att de här, om man går på Östermalm och tittar upp på fasaden så är det granitskulpturer liksom. Det kan inte Peab göra nu när man ringer till dem. Har vi förlorat en generation? Har vi förlorat vår identitet i maten? Nej, det tror jag inte. Utan
Vi som har varit på Ilbuli som vi pratade om, eller Fettak, vi är ju uppskattade för det. Det var en helt ny typ av rätter som vi inte har mött då. Sen är det kanske så att efter en viss tid så blir man lite blasé på den här typen av kemiska föreningar. Och då längtar man faktiskt tillbaks till det som var väldigt roligt när man var yngre faktiskt. Men det kommer alltid att följas. Och sen är det ju så att Sverige är mångkulturellt. Och vi är ju öppna för det mångkulturella. Och det beror ju endast på att Sverige var det enda landet som var helt efter andra världskriget. Och vi har ju bara levt på en enda sak, och det är teknologi. Och vi hade tre teknologiska paradigm. Det första är ju, som du säkert vet då, kanalerna som skapar utbildning först i Europa om teknologi i Sverige. Och det andra är Johan August Gripenstedt som lånar upp så vi kan bygga upp järnvägen. Och då får vi alla bönders barn och bli järnvägare. Och så kommer sista paradigmen, och det är JAS. Och då blir all teknologi fokuserad på telekom. Mm. Och det har fött den här, så att säga, rika medelklassen. Sverige har ju världens rikaste medelklass. Och då får du komma ihåg att de som är min ålder, de har till 50, över 50% under 40 år varit socialdemokrater. Det finns bara ett land i världen där du under 40 år har 50%, mer än 50% socialdemokrater. Och då har det fått en kollektivt tänkande. Kollektivet har varit viktigare än individualitet. Nu möter vi andra vindar och tittar ut på stan och ser, vad har det blivit av barnbarnen till de kollektiva? Det mest individuella du någonsin har träffat. Blandat med mångkulturell inslag. Det är, jag har skrivit en artikel idag. Det är väldigt svårt att förstå hur morgondagens måltidskultur kommer att gestalta sig. Mm. Man kan se i USA där. Jag ser ju att du sitter till exempel i strumpor. Mm. Det är för mig en chockerande upplevelse att en ung herre sitter i strumplästen. För det finns inget som är så äckligt, tycker jag, som fötter. Det, fast jag sitter ju inte med bara fötter. Ja. Men jag hade... Och då ser jag att alla ungdomar i din ålder, vad gör de när man går bort på en middag? Jo, de sparkar av sig skorna, så har de inga inneskor med sig. Och då ska man ta ett stort skutt över alla. Det är ju som en driv av ytterskor. Då tycker du inte om att gå på bowling då? Nej, men jag har aldrig gått och på låna bowling. Skor. Jag menar, vi har olika... Vi skapar nya identiteter. Mm. Hur saker och ting ska gå till. Mm. Och, din egen... och därför tror jag att det är väldigt skönt att döden kommer. Mm. Den kallar på oss. Det beror på lite hur man har sin egen matkultur också. Om det är för mycket foie gras. Eller nej, men du vet att om man nu får fördelen att bli gammal, så försvinner ju alla de som man delar upplevelser med. Mm. Och till slut blir man väldigt ensam. Och då kommer man bara umgås med unga herrar som inte har skog. Ja, det är bra. Carl-Jan, hjärtligt tack och all lycka till med Europas matkultur. Det är otroligt spännande att se det gestaltas framgent. Tack. Tack så mycket. Tack så mycket. Bam!